I mitten av 1900-talet försvann två gamla ersättningssystem inom det svenska jordbruket, torpare och statkarlar. Ända sedan medeltiden är benämningen torp känt. Det stod då för ett avskilt beläget nybygge, utflyttad bosättning från en större gård eller by. Under 1600-talet ändrades innebörden av ordet torp och kom då att betecknas som ett litet jordbruk som ingick i en större jordegendom vid större gårdar, herrgårdar och på stadsägd mark. Torparen hade en torpstuga och ett litet stycke jord där han kunde odla för eget behov. Han kunde även ha någon eller några kor och grisar. För att få rätten att bruka det lilla stycket åkermark han tilldelats var han skyldig att arbeta på huvudgården ett visst antal dagar under året och fullgöra så kallad dagsverkan. Det var inte mycket tid han kunde ägna åt sitt eget lilla jordbruk då åtagandet med dagsverkena oftast var betungande. År 1850 fanns cirka 100 000 torp i Sverige. År 1914 var antalet nere i cirka 50 000. 1943 förbjöds dagsverkan som betalningsform för brukningsrätten till torpen och ordet torp miste sin betydelse som arrendeform. Den kategori av arbetare på gårdarna som hade sämst förhållanden var statkarlarna, statdrängarna. Statssystemet började införas på de stora godsen i bland annat Mälardalen i mitten av 1700-talet. Vid 1800-talets mitt blev det vanligare med samma system även på de större bondgårdarna. Bostäderna var vanligtvis slitna och trånga och under vintertid kalla. Ofta fanns det så kallade statarlängor på gårdarna där flera bostäder var inrymda. Då kontrakten löpte på ett år i taget inföll i oktober den så kallade slankveckan. Vid den tidpunkten sågs statarnas flyttlass ute på vägarna när statarna sökte ny anställning. Trots ettårskontrakt hände det att många statare i praktiken blev livegna på de gårdar där de var anställda. I brist på kontantlön hamnade många i skuld hos gårdens butik där olika förnödenheter såldes. När de vid kontraktstidens slut inte kunde lösa skulden kunde de inte heller flytta till någon annan 1904. Tjänst. Och arbetade där tillsammans med Rolf Åbergs mormor. Jag vet inte om han var där när mormor började eller han kom senare. Det vet jag inte. Men hon jobbade ihop med han. Och jag kommer ihåg hon talade om att han var omtyckt för han var en väldigt duktig arbetare. Stor och stark var han. Han kunde verkligen ta i och så var han alltid på bra humör. Alltid som om han så sjöng och visslade han. Aldrig man såg han sur på något sätt. 1908 fick Sven Fitt lämna sitt arbete på Emmaholm och flyttade tillbaks till Skepparslöv och han gjorde sin militärtjänst i Karlskrona, marktjänst i flottan. 1909 kom han tillbaka till Önnestad och arbetade där på en annan gård. Varje gång när Sven kom förbi Emmaholm så skulle han hålla liv och jäklas med Jöns Olsson och hans familj. Och det blev allmänt känt i bygden att han gjorde detta. Och det talade jag mamma sen om hur han kivade med dessa här på Emmaholm. För då jobbade han sen på en annan gård. Och så körde han ner till bränneriet här nere i samhället. Och hämtade sån här drank som de hade till djuren. Och det var ju stora, långa, runda tunnor. Som låg liksom på en vagn. Då satt han ju upp gränslet på den här. Talade om och sen så släppte han nästan tömmarna så de nästan rörde vid marken. Och sen satt han här på den här tunnan och spelade ful ju. Bara för att tjeva med dem där uppe. Det var ju bara precis när han kom där förbi. För annars när han körde här då gick det ju bra ju. Jo då. Ja. Så var det.
Och det hände väl ganska ofta det där. Så det var inte bara en engångsföreteelse. För så fort han fick någon möjlighet när han kom där förbi så skulle han gärna tjejva. Sommaren 1915 blev det sista året att leva för Sven Fitt. Anton Persson från trakten hittade liket efter Sven Fitt på Klinten, gränsen mellan Skepparslöv och Önnestad. En polisutredning gjordes med mycket stora brister utav kronolänsmannen Holmgren från Vä. Och ingen obduktion gjordes som kunde visa att Sven Fitt hade blivit mördad. Utdrag av ett protokoll hållet av kronolänsmannen i Vädistrikt i polisärendet nedanämnda dagar år 1915. Och det gäller den 13 november. Vid pass 6-8 meter från en från Önnestad sockens gräns genom Skepparslövs skog ledande gångstig påträffades mellan några mindre hällar liket efter en mansperson till största delen begravt i löv, kvistar och gräs. Liket iklätt mössa, kläder och tofflor befanns liggande framstupa med huvudet omedelbart in till en stenhäll. Då liket för närmare besiktning skulle vändas skildes huvudet från kroppen. Av ansiktet voro alla kötsliga delar bortruttnade eller förtärda av mask, vilka krälade här och var i olika likdelarna. Då mössan avlägsnades från huvudet syntes håret kvar av ljusgul färg. I övrigt syntes kraniet helfärdigt. Utlåtande. Det får antagas att Sven Svensson, vilken då han i slutet av juli månad i år bortgick från sitt hem utan att uppgiva vart han ämnade sig, stått under inflytande av sitt spritbegär, besökt någon eller några av sina supbröder i trakten och där blivit trakterad med sprit samt på hemvägen från dessa berusad sökt vila på den plats där liket upphittats samt där överraskats av döden i följd av kvävning eller spritförgiftning. Slut citat ifrån protokollet av kronolänsmannen i Vädistrikt. Sven Fitt försvann och det hittade väl någonsin eftersom jag hörde. Jag bara säger att det så här, jag vet inte ett jävla dugg mer. Men att de skulle ha hittat någon långt om länge i en filt uppe vid Klinten. Alltså, där var på den tiden, där var ju inga stenbrott där alla på en vis uppsnavar och i Hallonris. Så han kom aldrig tillbaka med mig. Han var så fan inte levande i alla fall. Jag vet inte hemskt vid en Sven Fitt, men det var mödre isolemang med mig. Och jag kommer ihåg när Nils och John de åkte ihop om vad det var och det hade varit för något. Det gällde med de åkte ihop och trätes. Så jag vet inte hur det var med så jag var i helvete. Men jag hörde när Jon så kunde de tysta ner fettaffären så kan de mig själv tysta ner detta. Och då, så de visste nog själva reda på hur de hade. Så när det var när Nils, Karlsson Nilsen, kung Gavans, där i huset där vi bodde, ingen var där uppe. Så stod fargubben, den minns jag. Jag tänkte mig, så jag kom gratt en nisse. Han cyklade, löjde en cykel
säga om hönslägen. Vägen gick ju rätt genom gården där. Så stod fargubben vid sägen om den ena, det var en gärdsgård med som skyld. Kratten han gick förbi och hostade, så sa fargubben. Äta, så du inte mörd och sen fetar du tjon. Sen vet var det ju den som de, jag hörde talas om att de hade slått ihjäl på vart där stod. Jag hörde talas något under, men jag vill inte lägga mig där ryssen med. Jag menar, det lär något tid kan du tro. Den 28 januari 2002 går en av vår tids största författare, Astrid Lindgren, ur tiden, 94 år gammal. Hennes böcker har då sålts i närmare 200 miljoner exemplar och översatts till över 80 språk. Pippi Långstrump, Karlsson på taket, Lotta på Bråkmakargatan, Barnen i Bullerbyn, Saltkråkan och Rasmus och Madicken, Emil i Lönneberga och Bröderna Lejonhjärta. Astrid Lindgrens barnböcker har fortfarande en särställning i världen och hennes sagofigurer har också blivit både filmer, teaterpjäser och musikaler. Astrid Lindgren föddes på gården Näs i Vimmerby i Småland 1907. Redan 1920, 13 år gammal, fick hon pris för en berättelse hon skrivit för Vimmerby.